Hejsan, jag heter Lennart Matikainen och jag tänkte du skulle få en liten övning just nu. Jag kallar den för Me, Myself and I. För du har ju alltid levat och du har varit barn, du har varit tonåring och du kanske har hunnit upp i vuxenvärlden och du har en framtid för dig. Och beroende på vad du tror på så är det så att vi människor utvecklas, men vi får ju också en massa input genom livet. Eftersom man visat att mycket är negativt så är det ofta så att vi upplever oss som oskyldiga som barn och sen så blir vi besudlade på något vis av kanske kritik, oro, bestraffningar och allt annat som kan landa in i oss. Så jag tänkte att du ska få tips på ett jobb du kan göra. Och om du vill så pausar du nu och hämtar papper och penna så du kan skriva ner de punkter jag ger dig. För jag tänkte, det här ska du få jobba med sen. Det är lite frågeställningar som du ska få göra. Och om du har papper och penna nu, eller valt att bara memorera det jag säger, så ska jag ge dig först tre nivåer som du ska få titta på. Det första nivån är ditt vuxna jag. Jag skulle vilja att du bara skriver vuxen och sen i lugn och ro beskriver hur är det att vara vuxen med tillstånd, med känslor, livet är stort, vad du upplever. Hur är du som vuxen, ditt vuxna jag? Skriv ner bara korta ord på allting som dyker upp. När du har gjort det och fått en bild, gott och blandat, så vill jag att du också tar en liten paus. Ta gärna fram en bild på dig själv som spädbarn eller litet barn. Eller också så bara visualiserar du och föreställer att du kan verkligen se dig själv som nyfödd. Så är naken och skön. Så vill jag att du skriver barn. Och så vill jag att du skriver ner, hur upplever du dig själv som barn? Hur minns du? Eller vad känner du när du tittar på dig själv som barn? Som sagt bara, använd gärna bilder från din barndom för att verkligen beskriva vad är det du ser för någonting. Och du kan gå ännu längre bak och bara föreställa, för det här minns du ju troligen inte. Det vill säga dig själv som nyfödd. Om du ser en liten 3-4 kilos naken liten nyutkommen bebis och du skulle beskriva hur är den, så skriv ner vad du får fram. Sen vill jag slutligen att du ovanför den vuxna skriver själ, eller högre jag. Ditt absolut bästa jag, din största längtan, om du verkligen får känna med hjärta och själ. Och våga lita på att det finns säkert någonting som är högre och skönare och renare än ditt vuxna jag. Om du skulle ta några riktigt djupa andetag och tänka att det är som en ängel som omfamnar dig och verkligen lyssna på, vad är det soligaste och bästa och mest längtansfulla i dig? Den delen, ditt högre jag. Om du skulle beskriva den, vad är det för information du får fram då? Så när du har jobbat med det vuxna jaget, beskrivit det, barnjaget, beskrivit det, och det högsta jaget, beskrivit det, så har du tre nivåer av dig själv. Och då vill jag att du också funderar på att du kan gradera de här nivåerna. Vilken känns renast, ärligast? Och vilken är det som kanske är det största hindret? Var sitter den största rädslan? Och det här är en start, för då har du en mall, någonting att börja sträva emot. För jag lovar dig att om du har fått fram den här informationen i lugn och ro, gett dig lite tid och skrivit ner, och bara att du får fram det, då kommer du inifrån dig själv och då är det faktiskt sant. För du skulle inte veta något som inte fanns i dig. Du skulle inte kunna beskriva något som inte du redan egentligen visste. Så jag skulle vilja att du då tittar ordentligt på de här nivåerna. Börja fundera på både det jag sa, vilken är ärligast och renast. Och var någonstans kan rädslorna finnas, största hindret. Och då vill jag att du tittar och vågar börja titta på vilken propp är det du behöver dra ut.
För det skulle väl vara rätt skönt om alla de här tre var ganska samsynkade med varandra. Och då vill jag att du också funderar på vad jag egentligen rädd för. Vad skulle hända om jag var så här skön? Vad skulle det leda till i livet? Och då kan du göra det enkelt att du tittar lite på både rädslan och sen den här kärleken. Och så tittar du lite grann på vad är resultatet av att spinna i de här två som är motsatser? Vad är vinsten i att spinna i dem? Och kanske göra två planhalvor då. Att om du har en solsida som du ser att du har fått fram och så har du lite mer skuggsida. Att du börjar möblera lite grann och titta, vilka är det som du känner att du verkligen kan leka med och umgås med på den här soliga sidan? Och vilka är det som tillhör de här regniga dagarna som kanske energitjuvar eller inte är så himla roligt, som är mer måste? Och det här är en uppgift som kallas för att inventera, det är att ta reda på fakta. Då har du också möjlighet att börja processa och titta på en karta. För har du väl tagit reda på var någonstans hindret är och vilka som kanske hör hemma i hindret och i rädslan. Och vilka som hör hemma i de här bra sakerna, alltså situationer, personer, men framförallt ditt eget, din egen inställning. Så kan du kanske också börja titta ut i vardagen. Vad behöver du göra för att vara mer på solsidan och kanske mindre på skuggsidan? För det är ju så att vi alltid har en ny chans att börja välja in människor och personer och situationer i vårt liv. Och också välja att börja gå nya vägar. Och också kan det vara oerhört kärleksfullt på solsidan att kanske börja ta hand om sig själv på ett annat sätt. Och ibland klarar vi det inte själv och då kanske vi kan ta lite hjälp och stöd. Och ibland så klarar vi det själv och då gör vi det själva. Det handlar om att våga lita på att när du går i ditt bästa så blir det faktiskt också det bästa resultatet för alla andra. Men många människor kanske som är negativa känner att de vill gnälla lite om du kanske inte vill umgås med dem så mycket. Men våga ta det gnället och tala om att jag leker gärna med dig om du blir lite gladare. Så våga satsa på dig själv, ta reda på fakta, sortera lite grann och gör det i lugn och ro och ge dig lite tid och se vad som händer. Och det här är bara ett grundtips, men det är i alla fall en start och det är en början. Så jobba med me, myself and I, titta lite på hinder och sortera lite. Så tror jag att du har kommit en till bit på din väg. Lycka till för den här gången.